det kan inte vara fan. Det här är inte gay. Det ska vara klassisk hårdgång. Alltså hon ser ut som en bild från K på 4chan. Ser ut som en jävla ryska med en kalashnikov. Ser ut som en bild från helgon för helvete. Ja, för som inte kalashnikov. Det är sant. Det blir åh, KGB girls. Där har vi. Och blir han utskjuten så tar man alla hans kort ifrån honom. Så att alla kort kan liksom gå fram och tillbaka, annars kan alla försvinna. Och vad säger ni? Tre minuter är för kort tid. Men ska man sitta tre minuter om man inte blir healad? Ja. Det låter ganska långt. Fyra kanske är för mycket. Ja. Okej, tre minuter sitter man. Och har man ingen klocka får man väl uppskatta någonting. Tre är bra, det är fint tal. Men annars är samma regler som vanligt när det gäller flaggspel. Och är någon som inte kan, de räcker upp en hand nu så drar jag på en gång så det blir något skitsnack. Ingen... Okej. Ja, det var några som inte kunde flaggspelare. Okej, det är alltså hela klacken som gäller. Man blir skjuten första gången, kan du bli healad av vem som helst en gång? Ja, måste köra hela. Kan vi inte nöja oss med Harry Potter här så upp till bunkerlinjen? Jag tror det blir så jävla mycket smygande. Ja, vi kan testa det. Vi provar en gång. Det här blir ganska mycket liksom lagspel. Okay. De måste hålla koll på kamraterna. Då sprids man för mycket. Ni som inte kan området. Om man säger så här. Här uppe finns ett stort bunkerkomplex som är ganska öppet. Upp till den får man spela, sen går en stig rakt över upp till toppen. Den stigen är gränsen, man får vara på stigen men inte över bort på andra sidan. Man får uppe på bunkern eller uppe på toppen och sen går en stig ner och svänger ner mot Harry Potter. Den är också gräns. Ingen i bunkern. Ja, ingen folk i bunkern för det är bara tråkigt, det blir tråkigt spel och skador och så börjar alla gråter. Ingen folk ute på ängen, så fort utanför skogen åt det hållet är också utanför spelbanan. Och sen med healing är det alltså att vem som helst kan heala vem som helst en gång. Blir du skjuten en andra gång, då går till respawn. Och som vi sa, måste man sitta minst tre minuter innan man springer tillbaka till respawn. Så tillvida att någon kommer fram och tar ett kort, då är det mer eller mindre knivet kan man säga. Då är det bara att gå tillbaka direkt. Om man inte har något kort då? Jag har inget kort, då får du bestämma själv om du blir healad eller inte, gå tillbaka direkt. Då sitter man självklart ner och väntar, så innan tror man har ett kort. Ja, det kan man göra, så det är ju taktikgrej. Har du ingen kort och sitter kvar, då kan du ju lura till dig folk och sitta kvar ändå. Ja, vad sa du? Det kommer för kort. Ja, spawn-grejen är också 5-5 som vanligt. Det vill säga så 5 minuter respawn eller 5... Berätta om en tjej då, vad var hon, 20-21 år, som hade sex med en 15-årig kille. Varpå föräldrarna får reda på, alltså, killens föräldrar får reda på detta och anmälde henne för utnyttjande av underårig. Mindreårig. Ja, mindreårig. Men... Wow. Varpå det här hamnade då i rättegången. Och killen får skadestånd 200 000 kronor. Holy för detta. Shit. Så sitter man där bara, ja jävlar vad han måste ha lidit alltså. Fy helvete vad synd det är om honom. Om jag hade haft sex med en 20-årig tjej när jag var 15, fy fan vad jag hade mått dåligt. Eller nej, vänta. Thank you.
orten. No. Vi på Sluttingen! Ligger på min bästa. Det enda han funkar till. Men ja, formation skit hög för helvete.